Vad letar du efter? Vad är det för lägenhet vill du ha? Ja, en bra lägenhet som vi kan liksom, som jag trivs med och så. Ja, hur många personer har ni? Hur många personer? Men har du läst om den här lägenheten? Nej, jag gick förbi på gatan här bara och så. Aha. Men jag skulle vilja prata om en sak. Vi tar det sen. Okej. Så varsågod.